Hej och hjärtligt välkomna till Sollidens slott och Kaffetorpets magiska konsertarena. Visst är det kul att vi idag ska få uppleva live-underhållning igen. Som vi har längtat. Idag är den 10 juli och Solliden Session som koncept har funnits i några dagar. Och ikväll ska vi få njuta av ingen mindre än en av Sveriges absolut bästa artister. Lena Philipsson!